Sådär. Men vi är i Kårsta nu och det är så jävla stört hur de har byggt skärmarna här. När det är typ den minst trafikerade stationen. Vi räcker med en tidtabell på en anslagsstation. Exakt. Ingen åker typ härifrån. Vindkur. Fuck you, tidtabell. Här är stationshuset. Den har 206. Och nästa 1406. De går ju väldigt ofta här. Fyra gånger varje dag och går inte på helgen. Ja. På den andra. Buss 665 mot Vallentuna avgår klockan 12.06. Buss 665 mot Vallentuna avgår klockan 14.06. Buss 665 mot Vallentuna avgår klockan 16.06. Tåget kommer! Vad sa du? Sådär, vi satt oss på stoppet här i slutet av Korre. Och nu ska vi fan äta oss som fan. Is this your max? Yeah, that's my macka. Ja, men nu sitter vi här och stirrar ut på åkern samtidigt som vi äter lite mackor och yes. Köttbullar som du har. Köttbullar och makaroner. Ja, nu kör vi. Vi är uppe i Kårsta torg, eller hur? Men jag tror inte. Fula i Luma torg. Ja, men du glömde ju maten, så vi tänkte ta den här automat. Men det är inte ett riktigt livs, utan det är såhär, man hämtar ur en box. Livsplatsen ser expensiv ut, men det är typ plast från Jugoslavien. Så den kommer gå sönder så fort man sätter på den. Ja.